Jag håller på att lägga på presenningar på traktorn. Det var väldigt skit i den här presenningen. Jag drog här i gräset, men det är mycket skit kvar. Men den får vara i alla fall. Man har sitter bättre. Det ligger en presenning under här, gammal halvdan här fram. Som har lagit i flera lager. Så jag gör lite nytta så den uppe på. Och sen lagar en pinne här. En gammal stolpe halvdan. Men som är håller ganska bra. Tvärs över så ska det bli mindre snötryck, tänkte jag. Mindre så håller för snön. Jag satt den emellan där och så lagar bakom kanten där. Så jag ska fortsätta lägga på presenning. Presenningar. Ja, presenningar där ser det ut. Jag har presenningar i bilen också. Som är fina också. Så får se vad jag använder inte den här traktorn. Hej då.